Vi befinner oss idag i Helsingborgs tingsrätt. Här ska en av de mest märkliga rättegångar som utspelat sig här på senare år äga rum. Inför rätta för mordförsök står en man som inte alls är ett exempel på det klientel som folk som vanligtvis står åtalade för mordförsök kommer ifrån. Det handlar om en norsk man, en högst oförvitlig sådan, för övrigt verksam som naprapat sedan många år tillbaka. Emellanåt åker denne norske man till Ljungbyhedstrakten för att jaga med sina vänner. Det var under en av dessa jakter i höstas som han sköt den 75-årige joggaren en tidig morgon. Den 75-årige joggaren Olle Rosdahl träffades då av ett skott från jägarens jaktgevär. Det träffade i höften, gick ut genom ena skinkan. Inledningsvis såg det här ut som en jaktolycka. Jägaren förhördes och sen fick han åka hem till Norge. Men när polisen tittade närmare på hans vapen så upptäcktes en värmekamera som han hade monterad på sitt vapen. Och där syns då på en film hur det här har gått till. På filmen så ser man en tvåbent figur som då träffas av jägarens skott. Och denna tvåbenta figur är då Olle Rosdahl. Det ter sig för alla som ser den här filmen fullständigt obegripligt hur jägaren, som han själv påstår, kan förväxla den här tvåbenta figuren med ett rådjur som han själv hävdar att han sköt. Men det ter sig ännu mer obegripligt varför han skulle vilja skjuta ihjäl Olle Rosdahl, som åklagaren påstår. Det här är allt för mig, Robert Dujmovic, och fotograf Björn Lilja för nu. Men vi kommer under den här första rättegångsdagen att direkt rapportera på hd.se.